Ja, du förmår det ska jag säga. Jag vaknade vid 8:30 då. Det var nice. Och gick och la mig vid, ja, 2:30 kanske där runt omkring. Jag hoppas att allt är bra med dig ute i världen. Faktiskt, för det är med oss. Sitter här vid fönstret och kollar ut. Jag tänkte bara köra lite snabb info här nu. Det var mycket, jag började ju live igår helt enkelt. Och ja, alltså visst var det några personer som kanske höll på i chatten så, men annars gick det ändå rätt bra faktiskt. Mina moderator fick göra lite så, det var inte så överdrivet precis. Jag tackar mina moderator, Geisen och Sigge, för att för ni gjorde det bästa ni kunde helt enkelt. Jag tänkte att jag frågade om live igår, om jag kan köra lite live idag. Eller när jag börjar köra lite live nästa gång. Då vill man köra live idag. Då blir det en ny live idag, en Halloween live. Vid cirka 18:45, 6:15 runt omkring där startar jag live så att ni vet. Så nice. Men ni får det bäst, så hörs vi i kommande video och i kvällens live. Hejdå!